Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Efter landslagsuppehåll väntar en ganska intensiv vecka för HV71 med 3 matcher. Johan, om vi först tar några ord om det här uppehållet som ni hade och den träningsperioden. Hur ser du på den just nu? Nej, men jag tycker uppehållet kom lägligt för oss. Vi har haft spelare som var borta, kommit tillbaka, lirat ett fåtal matcher, behöver återhämtning efter tätt schema. Samtidigt som några har slitit och när vi har varit mycket folk borta, så att jag tycker det var faktiskt perfekt. Så det har varit mycket återhämtning, men även träning givetvis, men framförallt återhämtning. Om vi ska ta någonting om träningen först, vad har ni tränat på? Nej, men det är väl vissa saker vi har tryckt på, dels i försvarsspel men även anfallsspelet. Men jag tycker väl försvarsspelet vill vi få lite tajtare, särskilt egen zon, och det har vi lagt lite extra tid på. Och just det här med återhämtning då, hur gör man när man lägger upp en sån vecka för killarna med kunna återhämta sig på bästa sätt? Ja, men jag har försökt få några dagar ihophängande så att de får en längre vila. Och sen har vi kört ett par dagar lite tuffare. Så att, det har varit optimalt faktiskt. Och du var inne på att skadeläget var ju lite dystert innan uppehållet, men det ser lite bättre ut efter uppehållet, Johan. Vad kan du säga om det? Ja, men det gör det. Simon och Dishov är fullt tillbaka. Även Nettin har tränat fullt nu och ska också komma in här och få lite istid. Så att det ser bättre ut. Ja, Jonas Nettinen har varit borta väldigt länge i perioder, men var med och tränade förra veckan. Hur såg han ut på isen? Faktiskt överraskande bra. Sen kan jag inte förvänta mig att han kör fulla skift från start. Men vi har 3 matcher i veckan här och jag hoppas att hans istid kommer växa. Och du kommer matcha in honom direkt? Ja, absolut. Ja, vi har bara 12 matcher kvar, så här inget att vänta på utan han kommer in här. Vi går in i den viktigaste delen på säsongen just nu. Du är inne på det själv, 12 matcher kvar där vi ska vara som bäst, Johan. Vad blir viktigt nu på den här omstarten, tycker du? Nej, men att vi har full fokus varje match oavsett vad som händer. Vi kan inte förvänta oss 12 vinster här, utan oavsett vad som händer måste vi tänka på, fokusera på den matchen vi har framför oss. Absolut det viktigaste. Och sen, precis som du säger, här finns inte tid att vänta, utan vi måste gå in i matcherna med full inställning, precis som det vore den sista matchen för säsongen, och göra allt vi kan att vinna varje match. Vi var i en liknande situation förra året. Drog du själv för lärdomar som du kan ta med dig in nu liksom? Nej, men det är just det att vi hamnar att vi har inget att vänta på. Det går inte om än kanske. Det finns inte längre, utan nu är det matchen som gäller och gör allt vi kan för att vinna just den matchen. Förändrar man någonting när man går in i det här slutspelsmodet nu då, som jag antar att ni gör? Gör du några liksom förändringar hur ni tänker spelmässigt, eller är det mentalt och den biten som är det viktigaste? Ja, men jag tror mentalt är en stor bit i det hela, och att killarna preparerar sig och är förberedda och fokuserade på det de ska göra. Och vi har ju 12 matcher här nu på cirka 30 dagar. Det är ju i stort sett match varannan dag. Så att här är mycket eget ansvar också bland killarna, vilket vi har pratat om. Att vara förberedd att ta hand om kroppen och knoppen för att vara redo när pucken släpps. En bit innan uppehållet så tog ni in en kille som har hjälpt lite grann med gruppen och sådär. Berätta lite grann hur ni har... liksom hur det föll ut och vad ni gjorde? Nej, men det är alltid skönt att få en annan röst än att jag själv står där och tjatar varje dag. Det blev lite annorlunda, och de hade en workshop även nu under lediga veckan här. De satt ner och tittade framåt och bestämde sig lite för vissa saker utanför isen då främst. Att göra som krävs för att vi ska lyckas på de här 12 matcherna. Så att just att få en annan röst tror jag är otroligt viktigt. Som tidigare också jobbat med grupper och fått effektivitet i de grupperna. Så att det har också slått väl ut, eller hoppas jag slår väl ut. Men det var omtyckt bland spelarna och de var nöjda efter mötet. Det är en viktig bit. En annan viktig bit mentalt kan jag tänka mig var den där sista segern hemma mot Oskarshamn, när ni fick göra lite mål och kunna slappna av i axlarna lite. Har du märkt det på killarna att man fick en rätt skön seger innan uppehållet? Alltid skönt att gå in i ett uppehåll med en seger i ryggen. Det blir lite annorlunda, särskilt i det prekära läget vi är också. Så hade det varit mycket tyngre med en förlust där. Sen att det är 10-1, ja visst, absolut. Men vinsten var det viktiga i den. Och få den där positiva känslan in i uppehållet, det har också spelat betydelse. Den här veckan som kommer då, om vi blickar framåt mot den, det är 3 tuffa matcher som väntar. Vi börjar med tisdagsmatchen, Färjestad borta.
Dags att ta en seger mot Färjestad, Johan, eller? Ja, jag tycker alltid det är bra matcher, bra hockeymatcher mot Färjestad. Färjestad är ett otroligt bra lag. Vi har varit, tycker jag, och naggat lite på dem, men inte riktigt fått med oss poängen denna säsongen. Vi var borta, de matcherna jag varit med borta så gjorde vi en väldigt bra offensiv match. Vi hotade dem verkligen, men föll tillbaka lite. Hemma så gav vi bort första perioden, hamnade på efterkälken och fick ingen bra utdelning själva när vi tryckte på i andra och tredje här. Så att det känns som det är faktiskt vår tur att ta poäng. Ja, vad kommer krävas för att vinna uppe, tror du? Nej, precis som alla 12 matcher så måste vi ligga på personbästa för att lyckas. Vi har väldigt tuffa matcher kvar. Det är tufft i slutet om vi ser när allting ska avgöras. Så att det gäller att, som vi sa innan, att verkligen fokusera på den matchen. Att göra vårt yttersta för att ta poäng i varje match. Mm. Flera spelare tillbaka. Det innebär ju att konkurrensen blir lite hårdare, Johan. Hur tänker du nu när ni startar om med det här efter det här uppehållet? Blir det liksom lite förändringar i formationen, eller hur tänker du inför första matchen? Nej, men vi coacher tänker också kort. Vi vinner varje match. Vi ställer upp med bästa manskapet för att vinna den aktuella matchen. Och sen vet vi när det är så tätt med matcher så kommer det hända saker. Det kommer bli lite... säkert någon frånvaro hit och dit, så att det är ju en ynnest att ha en bred spelartrupp, och framförallt på forwardsidan är vi ju breda just nu och det känns skönt. Stort lycka till imorgon. Tack så mycket.